Patrick, Patrick. Ah, c'est Mike. Non, Thank you.
Vita!
Hey,
Thank you.
Det är inte riktigt. Ja, på det sättet. Det är svenska området ut i Sverige som jävla fokuserar. I parten blir bra det. Fan, det får hålla lite. Det ska ju bli 10 och sånt. Det räcker till 45 minuter. Thank you.
Det står räcke i alla fall. Kom igen, Ville. Kom igen, Ville.
Okay.
Bolo fresh. Det är 10 i alla dagar.
Come on.